Det är måndag och då är det molnigt, 6 grader. Imorgon då är det molnigt, 8 grader. På onsdag då är det molnigt, 9 grader. På torsdag då är det molnigt, 9 grader. På fredag då är det molnigt, 7 grader. På lördag då är det sol och regndroppe, 9 grader. På söndag då är det molnigt, 12 grader. Och nu har jag fråga. Hej Thomas. Hej Marcus. Varför är det mest molnigt? Jag tycker inte om det. Jag tycker inte om den här molnen. Nej, vi har en sån årstid nu Marcus, så att vad heter den? Vi hör ju på att försöka gå in i våren och vi går ju från vintern, vet du, till våren. Så det blir lite så här omväxlande väder just nu och det blir lite gråmulet mycket. Men vi hoppas väl att värmen och solen ska titta fram snart. Ordentligt. Ja. Jag längtar precis som du efter lite mera värme och lite riktig vår. Det känns inte bra för mig när det är moln. Jag som vill ha fint väder, håller du med? Jag håller med dig Marcus i det. Jag vill också ha fint väder och lite mera sol. Och lite vad brukar du ha för humör när det är mest molnigt? Ja, men det är väl som du säger Marcus. Man, om det är fint väder och soligt och varmt så här, då blir man kanske inte gladare och när det blir lite så här mulet och grått och så här, så är det, ja, då är man väl kanske lite mer surmulen kanske som man säger. Så här. Man vet att moln består av vatten, men vad tror du varför det är mer molnigt på vår? Det är nog för att det hinner inte, solen hettar ju upp vet du, allting på. När det inte hettar upp tillräckligt mycket då blir det tunga molnceller och blir oftast regn. Så vad heter den? Det kan nog vara lite det som det beror på. Får vi lite mera varma vindar och lite varm luft upp så blir det nog lite bättre och lite stabilare. Ja. Och när tror du vilken vecka det kommer vara fint väder då? Ja, jag vet inte riktigt Marcus, men jag vet att de pratar om att det skulle gå mot lite finare väder. Inte den här veckan, men redan nästa vecka skulle det kunna bli lite bättre och lite varmare vad jag förstod i alla fall. Vad? Ja. För det är väl lite det här att jag hörde igår att det, liksom, det finns varmluft som trycker på mot det här kalla. Så det är lite sådär tävling om vilket som ska liksom vinna i den här kampen mellan kallt och varmt. Så vi hoppas att det varma trycker på ordentligt nu. Nästa vecka så får vi höra mer om det blir fint väder eller rent. Jajamensan. Vi får se. Ja, absolut. Hej då. Hej då allihopa.